Nu har jag startat stream. Streamen. Och Just det. Om det var någon som undrar vad fan vi höll på med nyss som såg det, så försökte vi göra stream med multicam. Varierande framgång kan vi säga. Jag får inte... Jaha. Nu blir jag inbjuden. Inviter du? Åh, map selection. Wow. Det är fan lyx. Fancy. Alltså. Minst 30 telefon någonstans här, så jag kan se hur streamen ser ut. Eller kolla koll på chatten, såna grejer. Nej. Kenneth fixar det, tänker jag. Var är Kenneth ens? Vad sa han han skulle göra? Han skulle dricka jättemycket dricka. Just det, så var det. Så han kan bli kissnödig sen. Ja. Smart. Eller om det var att han skulle hämta dricka, jag vet inte. Det är väl marginell skillnad. Annars bilen. The car. Är vi överhuvudtaget live? Är det någon som har... Jo, men vi är live. Jo då. Ser det fint ut? Det är en massa face uppe i vänstra hörnet. Ser man... Alltså, jag fipplar ju runt med settings nu och sen bara... Och så körde vi, så att jag har ingen aning om hur det ser ut. Alltså, det ser ut som PUBG. Ja, jo, det hoppas jag. PUBG! Annars är det lite konstigt. PUBG! Ska jag dra upp chattrutan också? Nu när jag har mina tre skärmar igen. Så kan du ju berätta för oss vad som sägs. För du, extra data. Extra data. Funkar det? Ser det bra ut? Alla med att titta, texturer som inte finns. Nämen. Texturer. Kom. Nu så. Ja, där är ni. Åh, vad fina. Oj, vad fint. Har du saknat dem? Jo, det är runt och skänger. Jättefina. Fint. Jag skickar ju massa bitar nu. Oh, Justin är inne i... Ja, oh, vad bra. Snart kommer... Yeah. Så kommer Line med oss. Blir... Precis. Det är fight. Hej, Justin. Justin kommer att säga obscena grejer på engelska med australiensisk greeting. Mitt spel rycker. Undrar om det är för att jag streamar med fler än en megabit. Flera fipsar. Och nu då? Lägg plupp ligger, det är det enda jag vet. Men det är ingen som har lagt en plupp. Men lägg en plupp då. Så. Då försinkli. Försinkli dis. Vi tänkte att vi skulle testa nya patchen. Man kan välja karta. Det finns 3x scope, 6x scope. Det finns massor nya attachments igen, så vet vad de gör. Det finns ett nytt vapen. Ja, just det. Precis. Just det. SLR eller någonting. Något sånt kanske den heter. Det var ju typ en... Samma namn som kamera eller fan, va? Det är en DMR i alla fall. Ja, precis. Det är en kamera. Det ska vara bättre än SKS-en. Eller kraftigare än SKS, men mer rekyl, om jag har fattat det rätt. Hur mycket kompisar har vi? Tomt? Ja, inga. Jaha, du menar... Det är några där borta. Det landar i andra änden av stan, landar det 2. Eller en skåd i alla fall. Shit, vad mitt spel rycker. Undrar om det är för att... Ja, det rycker lite här också. Okej, så det är inte mitt fel kanske. Kalle snackade om att det var lite choppy efter patchen. Ja, menar att de har släppt en dålig patch? Det är det ändå. Nej, det är faktiskt lite ryckigt, måste jag erkänna. Nu är det stabilt för mig nu i alla fall. Det är inte stabilt för mig, kan inte vara så. Ja, det är... Stabilt som fan. Jag har försökt ladda om i shotgun 4 gånger nu, typ. Åh, jag är ny till shotgun. Okej, det där var intressant. Ja. Nej, men snälla, låt mig bara ladda om färdigt. Så, ja. Har du en rustning? Jag har en pistol. Nice, jag har en M16. Ja, men kul för er då. Okay. Jag har 6x scope nu, jävlar. Oh, oh, nice. Oh, fancy, nytt. 6 gånger. Här finns massa pistoler jag kan plocka upp. Ingenting kan plocka upp. Har en revolver. Vad fan skjuter de på förresten? Var det 2 skådsvapare där borta? Jag tror bara det var en. Jag vet inte alltså.
Har någon av er varit här? Han har en bra fråga. Det var ju det stora vita huset där. Är det den här som jag är? Nej. Jag är i husen mellan er här nu. Vi är väldigt... Okej, okay, här låg inte på level 2 hjälm så jag tänker att ingen av er har varit här. Ja, en shotgun till. Thumb? Vad är det för något ball? Vad pratar? Thumb grip. Ja, det är en nytt typ av grepp. Ja, ah, grepp. Jag hoppas att det var du. Jag går till Harry Potter. Jag trodde det var någon annan. Lita fan. Vet ni, jag är lite. Det är en backpack här uppe. Jag tänker att de ser mig nu. Det är typ oundvikligt. Shit vad det rycker. Ja, men det är inte... Det är inte Butter Smooth alltså. Nej. Det var jag. Jag gillar att vi säger det där efter vi har hoppat. Var det du andra gången också? Ja. Andra gången sket i sig. Jonas, har du? Jag tar nästa... En gång säger man. Jag tar nästa. Ja, men var inte du i det här huset som jag är nu? Jag har ingen aning om vart du är. Låg in bäst level 2 som du inte plockade. Okay. Det var ju dåligt. Jag har stött på 4 stycken level 2-väskor. Jag tycker det är lite orimligt. Alltså jag har inte hittat något annat än en shotgun. Jag stod nyss på en level 1-väska som jag inte tog i jättedum. Alltså vad är det? Varför finns det ingenting här? Jävligt dåligt med loot alltså. Ja, verkligen. Här var en ump om någon behöver. Ja, är det huset bredvid där jag är? Nu bytte jag min level 2-hjälm till en MS och sen stängde jag en dörr. Ja, där. Den ligger på bottenvåningen, Emil. Ja, bygga upp på tak. Det är aldrig slutat dåligt. Här är en Scar också, tror jag. Den kan ju du råda med. Eller hade du redan vapen? Ja, jag hade redan vapen. Då kan jag ju ta Scaren istället. Ja, du kan ta den här uppe. Au. Ja. Varsågod. Thank you. Här var ett scope. En till lump. Wow! Lightweight grip. Okej. Okay. Det gör så att springer snabbare. Är vi som har fordon? Nej, det. Kör de bort från oss eller mot oss? Låt oss köra bort. Ja, bort. Jag har ingenting. Nej, det är... Jag har inget. Fanns det scope här någonstans eller tog du det, Jonas? Ja, jag tror det. Okay. Varför slängde jag min ump istället för shotgunen? Till fordon. Till bil. Till bil. Oj, det är någon nära mig. Jävlar. De pangar på varandra. Vad hände med någon som sköt då? Var är du som sköt? De hoppar ur bilen. Jag sköt. De bilen. De hoppar ur bilen. Det är några västerut härifrån dock. Vad fan ska jag göra åt dem då? Vart ställer de bilen? Den står borta längst ner i byn står bilen. Ja, de är utanför cirkeln, de var inte jävla små. Nej, de är väl inne i cirkeln, eller? Där är han. Ja, de är inne i cirkeln. Det är en två hus västerut om mig. Väster. Där. Typ det röda huset. Oh! Det är jag. De är här. De är där i husen vi lotade först. Längst ner i byn. Åh, men gud. På vänster sida om vägen, eller hur? Ja, precis. Det blåa huset med blå övervåning är de bakom. Yes. All right. Jag har inget scope, så att det är lite issues. Sprang han? Men jag han kan typ se er. Jag vet inte var han tog vägen nu dock. Där. De springer vidare in i stan, så att säga. Fan, tar right. Vägen. Är det borta hos mig, eller? Jag har ingen aning om var du är. Jag är borta vid Harry Potter-tornet på... Ja, fast en bra bit längre ner längs. De är typ 3 hus ner från dig. Ja, spring han. Jag knockar den. Det är en på övervåningen också. Inte någon av dem, men jag knockar den annan. Jag vågar inte gå närmare, för jag har inte så mycket stuffs, liksom. Ja, övervåningen, ja. Jag insåg precis att jag har typ inga bulor till min bössa. David, kommer du med, eller? Okej, nu stänger de dörren. Med på andra sidan vägen bara. Mer fordon. Fordon. Ja, den ja, jag den, ser den. Såna, den bygger på min sida. Den det är folk västerut från oss också. Okej.
Röda. Jag vill inte ha de här jävla husen i blåa huset. Andra våningen är rätt. Men jag vet inte vad vi ska göra åt saken riktigt. Vart någonstans var de nu då? Var det rött hus eller? Blå hus. Rött hus. Oh, någon skjuter på mig. Typ där jag är. Oh shit. Ja, de är i nästa hus från dig, David. De skjuter bakom också. Bakom. Ja. Jag behöver gömma mig någonstans. Det här är jätteont. Ouch. Shit. Det var därför jag... Jonas bara... Ja, där var de. Alltså de låter precis som de är bredvid mig. Jag vet inte riktigt hur jag kan inte beskriva mer. De är alltså de är typ där, David. Kolla grönt upp kartan. Där är de. Ja, okej. Okay. Om de inte har bytt hus. Ljudet är ju typ såhär lagom bra i det här spelet, känner jag. Jag tittar åt helt andra håll. Det låter som därifrån. Vem fan sköt på mig och varifrån? Jävligt oklart alltså. Det låter, är det Raven som skjuter eller någonting? Jag skjuter på, mot andra sidan. Är det folk där också? Alltså det är skitmycket folk. Alltså... Ja, ja, scope hade varit fint, tänker jag. Jag har inte så att jag plockat upp eller glömt bort det. Nej. 200 meters avstånd. Ja, Emil, ja. Jag dumpar mitt scope här till dig för jag hade ingen ammo då så du kunde använda det bättre. Men... Jag har ju 50 skott så det är inte direkt så att det... Ja, jag har 24 totalt. Så... Knockar den till. Raven. De tittar inte ens fram nu. Fan är du Raven? Där. De sitter ju bara häckar i det här huset nu. Samma hus. Det är typ huset bredvid mig också. På vilken sida? Oh, där. Japp. Jag fick en. Ja, grymt. Det är någon till där, tror jag. Yes, kommer den till nu. Ser du den? Nej, jag ser den på andra sidan. Men. Så ja. Ja, jag ser. Så. Jag dödade han. Snyggt. Under knockarna. Röda huset. Andra våningen. I trappan. Vilket hus? Snyggt. Wow! Oj. Vad de var typ... Huset bredvid mig, västerut. Det där med, yes. Västerut. Det där huset. Ja, det huset. Blopp. Yes. Jag kryper där. Bort mot trappan. Jag vet inte fan hur vi ska kunna komma bort det utan att sten dö. Nej, jag vet inte heller riktigt. Jävlar! Ja, men det är det huset. De sköt precis mot mig. Igen. Det som är tvärs över där. Det som har en blopp på sig. Ja, precis. Det som är rakt framför oss. Tog ni sen när du tar precis? Ja, nej. Det var jag. Okej, bra. Jag backade nämligen för att jag blev jätteskjuten på. Är det du som kryper här utanför Jonas? Ja. David, jag tror du är död. Nej, han skjuter och dödar mig. Oh, shit. Norrut också. Vad fan. De är för fan överallt. Ja, det är väldigt många nu. Det är mycket nu. Norrut. Jag har ingen koll norrut just nu. Jag håller koll norrut. Så hade jag ett 6x scope. Ja, jag ser så, inte ens din kropp. Danger. Kom. Tror han hoppar in i fönstret på baken och sånt. Det är så jävla mycket folk här, jag har ingen aning om var. Men vi har ju dödat två. Jag fick 2 kills. Jag har fått 2, okej. Okay. Ja. Fick du någon, eller? Nej. Oj. Jävla killstil. Vart var det där? Vad fan var det någonstans? Det är 350 från alltså, jag vågat inte. Varje gång jag tuckt ut huvudet här senaste 300 gånger har det bara smält. Så har du 350 redan? Ja, från min position. Yes, okej. Okay. Bakom huset alltså. Nu kommer cirkeln med. Han knockade mig. Han är SKS. Ska vi... Men du ligger du säker så vi kan komma in och rösta dig, eller? Ja, jag ligger säker. Jag kommer. Jag blir skjuten. Och jag springer in. Det var fler. Var det huset bredvid? Jag har ingen aning faktiskt. Hurra. Jag hörde bara skott. Jag är jävligt oklart var han sköt från. Hur långt ska vi gå egentligen? Jävligt oklart. Ah, men vad kul! Jesus. Är det typ 1000 mil? Ja, jo. Det kan man säga. Det var folk, jag såg någon.
Yep. Tittar du på mig? Där. Damn it. Bakom blåhuset, höger sida. Jag såg. Wow, två bra träffar. Wow. Du har en hel jävla skott. Det är fler än tre där, kan man sammanfatta det. Eller det är nog... Aj, åh. Harry Potter-tornet. Ja, men jag försöker. Jag måste bara heala lite. Ja, alltså jag har en millimeter liv kvar. Jag såg honom där i Harry Potter-tornet. Ah, de väntar bara på att jag skulle sticka fram huvudet. Jag är knockad. Det här ser inte bra ut. Det här var en intressant... Ah, kuken också. Det var en intressant runda. Okej, Raven. Han sköt en mekan. Eftersom du har så mycket liv. Tanka första skottet. Mycket headshots nu för fan, Raven. Jag vill se chatten. Hur gör man det på ett bra sätt på telefonen? Så gör man. Jävlar. Ja. Det var din. Stod ditt namn på den. Half-defon. Någon kastar granat. Why hell smoke? Vad fan är det? Ja, nej, men okej. Okej, han är precis vid dig där, Emil. Bakom huset. Då sköt han mig. Hallå. Mycket rök är det. Justin säger att half grip är bra. Jag vet inte. The lightweight is worst. Okej. Okay. Jag vet inte vad som gör för någonting. Man håller nog i. Är det som vanliga grips typ? Alltså, kan jag bara dö någon gång eller vad händer? Kill him. Nej. Attans. Nej. Skit, jag vill bara döda någon i alla fall. Två kills, 50 hitpoints. 61 hitpoints. Och ingen noll kill. Noll hitpoints. Jävlar vad jag sköt på folk alltså. Ja, det var en jättekonstig runda verkligen. Ja, extremt konstig. Ja, det var en rolig dag. Jag hade ump hela tiden. Mycket action. Ja, det ska göra mindre skada nu då. Även om vi kom fram till att det var typ marginellt. Det var typ en poäng mindre. Ja, det var verkligen inte mycket alltså. Men nästa gång, jag vet inte om det är någon som kollar på våran stream här, men... Vi försökte få till med dubbelkamera, så man kunde switcha kamera. Vi vet hur man gör, men det funkar inte because vi vet faktiskt inte. Nej. Det var ju alltid Emil som inte ville funka. Ja, och vad jag än gjorde nu, typ så... Ja, precis. Det funkar nu med exakt samma settings. Så att det var ju uppenbart någonting med den grejen snarare än mina settings. Ja. Ja, det är jättekonstigt verkligen. Nästa gång, kanske. Det är ju en annan karta ju. Ja. Yes. Måste ju köra muskelbilen, ja. Ja, det är ju den jag vill se, den här jävla bilen. Vi behöver hitta den. Droppa på varsin sida av kartan och så får vi springa mot varandra. Jag ska mätas upp. Hitta bilen, död eller levande. Vilken tråkig droppa på den bilen. Really? Vi kan droppa på kvisten eller? Nej, det gör vi inte. Är du säker? Jo, men det gör vi. Ekad vet inte fan heller. Ja, vilket ska vi ta då? Hotellet. Köp Picado. Ja, okej då. Jag vet fan om hela stan var dit. Det märker vi. Det är den södra biten där som jag har klubbat på. Han gick på toa och då dog vi. Jag tar inget ansvar för hans toa-besök. Det går fort att dö här. Speciellt när vi. Okej, långflyga alltså. Ja, verkligen. Shit, det börjar ju inte bra om man inte råkar hålla in E istället för W. Jävlar, vad folk det är. Fler än. Det är fler som har samma plan alltså. Ja, shit alltså. En som typ flyger bredvid mig. Jävlar. Jävlar vad många det var. Hello guys. Shit. Här kommer. Ja, fram kommer vi i alla fall. Ja. Hotellet kommer bli spännande. Ja, men det är väl bara action. Lösningen är ju att skjuta först. Jag tänker bara så att vi är överens om att det är så man behöver göra. Ja, skjuta först och fråga sen. Ja, skjuta före dem i alla fall.
Räven, din kille som droppar här bredvid oss. Japp, det kan jag tänka mig. Det, och så, så missar vi taket. Vad fan, jag hamnar i containern. Ja, men kom igen. En gick kasinot. Jesus fucking Christ. Det är inte bra, inte bra. Ja, en solo shotgun. Yes! Är vi ensamma här på hotellet, eller? Ja. Nice. Ja, då skjuter de med varandra. Aha! Oh. Jävlar, 6x scope ser för jävligt ut. Ja, jag har nar. Fuck yeah. Nice. Jag är bensinmacken och jag har en crossbow. Jag hittar bara shotguns av Winchester. Ja, ah, shotguns bara. Inget är önskvärt. Som jag har hittat, nu hittar jag folk att döda. Nu hittar jag en M4 bara för att... Nice. Hittar du något bra här vid macken? Definiera bra. Hur placerar du vantar och hur placerar du en crossbow på den skalan? Okej, vantar är bättre. Jonas? Ja. Yeah. Ska du ha en shotgun istället? Där, jag har en sådan av shotgun, jag vet inte om det är bättre eller sämre istället. Thank you, sir. Vad är vi nu då? Ska vi gå in i Picado eller ska vi dra? Okej, David går in i Picado. Vad är det värsta som kan hända? Mm. Det är ju någon där inne eftersom dörren är öppen. Ja. Jag och David går in i Picado. Eller i kasinot. Ja, trevligt att träffas. Tydligen. Don't talk shit about Win 94. Du, den är hemskt. Jag har för fan en shotgun. Oh jävlar du David, här ligger det lik. Synd bara att de inte har ett skit på sig. Kan du? Ah, shotgun kille. Trappan. Han tittar åt fan? Du. Han tittar upp. Jag har ju... Crossbow! Det ligger en ung här, Kenneth. Okej, jag drar. Tja då! Kul att lära känna dig, David. Hjälp, grabbar! Det är någon bakom mig! Som har vapen, det har inte jag. Hilfe! Han har en M4 nu. Hallå? Är han på väg? Jag vet inte, men han sköt David och sen sprang jag. Nej, jag tror att han lotar kroppen. Okej. Ska vi gå tillbaka igen? Jag har 6x scope nu. Till? Ump. Jag stänger dörren efter mig, undrar om han... Fattar du vinkeln? Åh, man kan zooma ut 6x. Nice. Ja, så det blir 3x. Ska vi gå in i kasinot igen eller? Det gick, inte så bra sist. Naja. Öppna dörren då, så kan jag skjuta in en... Oh, det är de på taket där. Du sitter en pil i dörren. Sorry. Oh, ett håll då. Det kan jag sprang förbi det, men jag vågade förut, men jag vågade inte stanna because jag hade crossbow och han M4. Vart var han då? Döda David uppe. Ja, han precis här vann från The Raven. Om du går upp fram och sådär. Ja. Så, där. Took my body, I was. Body. Där är min kropp. Är det här du? Nja. Ja, Win 94 är i alla fall bättre än vad nu är jag. Jag hade ingen Win 94, jag hade en M4. Ja, men det är låg Win. Sen dog jag. Så att, jag vet inte, det är nothing good. Oh, mer ammo till Win 94. Jag hör någon, är det i? Alltså, jag undrar hur de gör med assets. Hur realistiskt är det här, typ? 30 kassaskåp. Ja, han är på taket. Okej. Okay. Han är knockad. Han är död. Snyggt. Gött. Jag bara går på och lägger det, va? Finns väl ingenting att... Hade han något från. Kul, eller? Han har en M4, den tar jag. Thank you. And that's about it. Nu då? Jag vet, det var jag liksom. Nu då? Har det inte var det någon av er som stängde dörren här nere nyss? Nej. Då är det någon här. Det är någon här. Här uppe, uppe! Jag tog honom. Åh jävlar, det gick snabbt. Wow. Var fan kom han ifrån? Jag bara, den här dörren stängdes. Jag har ingen aning hur man kom ifrån. Jävlar, de tog nästan hela mitt liv alltså. Är det någon som har någon? Jag har bandage och... Han har stufft, han har en M4. Jag slänger ut min crossbow. Fan, närgången det var. Upp i facet och droppar massa bandage. Lite manlove ska det vara. Man love. Han har en backpack level 3, tänker jag.
Vad är det här nu då? Half grip alltså. Okej. Det var fult. Vad hade han mer? Han hade något mer roligt. Blir du en halfling med den? Find a halfling. Han hade inte så mycket mer kul. Vi kör. Fortfarande win 94. Scopes? Ja, nej. Nej, ingen. Behöver du? Vad behöver du? Jag har en flashlight SMG de vill ha. Behöver du scope? Ja, tack. Du kan ta någon av dem. Det ligger ju 6 gånger här borta också. Gör du det? Det kan jag tänka mig. Ja, här. 6 gånger på M4 tänker jag kan väl vara. Ja, jag provar det också. Vad kan gå fel? Jag försöker se folk. Oops! Oh, någon ser oss mig. I alla fall. Var? Jag vet inte, han slutar skjuta nu så att långt ner gissar jag. Nej men okay. Fan. Ja, där. Jag ser honom. Aj. Jätteont. Jag hoppar ner. Jag har sköt 2 skott till 3. Var är han då? Han är hus 285. Det röda huset. Beige hus typ. Bärsamt. Ganska länge bort. Ja, det är rätt hus. Ja, där jag ser han hoppade. Jesus, jag har inte ställt in sensen för de här sikterna. Ja, men nej, så har jag inte laddat. Jag träffade. Emil. Alltså. Jag har inte ställt in sensen för det här siktet. Jättejobbigt. Just det, jag kan ju zooma in här. Det är ju 3 gånger. Gömde han sig? Ah, shit. Byttar han fönstren? Ja. Jag ser honom inte ens nu. Shit, vad jag inte har någon. Där, han är nere. Fönstret nere. Miss, tyvärr. Han är inte där. Nej. Han gömmer sig fortfarande, va? Ja, övervåningen. Övervåningen. Ja. Fuck. Men, gå ner då, ditt. Jag måste hila lite. Jag försöker titta på alla 3 fönster samtidigt. Ja, det är bara du som tittar på den just nu, så att titta på. Jag fortsätter titta. De andra trycker. Han inte försöker ta sig ut eller någonting. Han tittar inte ens fram nu. Han kan ju gå ut på andra sidan, antar jag. Precis. Övervåningen. Vänstra, vänstra fönstret. Men, nej, så fick han mig. Övervåningen, vänstra fönstret. Han fick mig. Titta fram då. Jag kryper så ni kan komma och resa mig gärna. Så. Jag ligger säkert. Är det någon som håller? Räven håller. Medan jag dör här så går jag och fixar mina kontroller. Okej, jag har 50 sens jämfört med 17 på de andra sikterna. Kändes, ja, inte underligt, kändes lite konstigt. Försöker springa närmare. Jag rässar dig, Emil. Thank you. Jag tog honom. Snyggt. Dog han direkt. Ja. Bra. Undrar om han var sist här. Vilka konstiga runder vi har haft på riktigt. Ja, bara så här, massa konstiga firefights och ja, utspritt verkligen. Och oj, här låg en AK. Han bara så där. Ja. Den kan jag ta. Battleclub 2. Ja. Finns ju native gamepad support där spelet. Det var jag har provat det en gång. Hur var det då? Nej. Nej, jag misstänkte nästan. Det var ni. Alltså, det fan är vad lite liv jag har. Här ligger en vektor om någon är sugen. Ingen. Takers. Det är inte mycket. Inte mycket. Medpacks och sånt här. Jag springer i den här stora röda och kanske jag dör. Jag hade också behövt vänta lite. Vad är det för quick för bandage? 8, 9? 9 tror jag. Ja. Jag glömmer alltid bort det. Jag försöker inte att lära mig längre. Kan vi gå igenom till hela sifferkombinationen? Ja. Så här, inte den, inte den. Var de som lootade honom eller? Jag lootade honom, han hade inte så jävla mycket.
Banna, AKM. Bandage. Till AK här uppe. Jag minns AK. Den är M16 också. Tema riktigt orange. Det är en öppen dörr uppe i arenan, så det kan ju fortfarande ha folk kvar. Jag rushar över hit. Den här dörren var öppen, men här har väl han varit, tänker jag. Eller han, men Emil, hade inte du något nytt coolt scope? Jag har haft 6 gånger. Ja, det är nytt och coolt, Niklas. Nytt och coolt. Det finns ju så här light grip och sånt också. Eller lightweight grip. Man kan zooma med det. Wow, such feature. Mer AK. 3 gånger scope. Coolt. Ja, men jag vill inte byta till en annan AKM. Men vad fan, sluta. Ibland alltså. It's feature. Vad fan hände med min hjälm? Japp. Yep. Det som hände var att den inte existerar längre. Någon har ju haft fest här, alltså, i hur mycket typ ölflaskor och sånt som helst här. Nice. Har ni fest där? Mm. Det är ju en bandage, jag menar. Jaha. Det är bandage, sa jag, men det gäller... Jag kan hålla på med en stund. Kan jag knyta fast bandage? En painkiller? Ja, painkiller har varit fint också. Ja, men det kan du få. Varsågod. Jag ska bara bandagera upp dem jag har. Hur högt kan man köra? Man kan köra till... Ja, just det. Det är snow bandage, den är inte ens där längre. Varför lade du den då? Där. Den kan jag också knapra. Vad ligger det på då? Kommer vi fram till 0, va? Nej. Vad ligger det på? Jo, 0. Mm, painkillers. Jag hade tänkt hitta en first aid någonstans, men... Jag försöker med det också. Det går ju inte bra, kan cirkeln är ju... Rör sig inte än, men den är ganska nära. Så det är inget i hela världen. Ja, det är otroligt ofokuserad, känner jag. Så länge jag bara sitter så här dum lite och det är... Skupidipidum. Ja, men lite så. Kikbädd, DMR. Ja, bandage kan jag ju roma med sen. Winnet 4, ja. Här är det någon redan vart obviously. Men jag hade redan backpack level 3, varför? Ja, här har du varit, Jonas, för det var en M16 här du pratade om förut. Ja, men precis. Det här huset hade inte ett jävla skit. Har du varit? Då tar jag det blå sen, Jonas. Det var first aid kit. Jag har liv nu, så att det är okej. Men... Ja, det här var ju ett jävligt intressant rum. Extended back till SMG. Lightweight grip. Fan är det där då? Nu har jag hittat förra rundan. Jag har hittat sånt nu också. Fan, mycket skit jag bär runt på. Flashhide till DMR och SR. Quick draw till handgun. Tänker vi. Ja, det fanns det lik. Tänker vi slänga åt helvete. Bolt ska slänga åt helvete. Tänker vi slänga åt helvete. Ja, det är så. Jag undrar om det är... Jag har... Suppressor. Ja, tack. Okej, så DMR och SR delar attachments nu alltså. Det är ju nytt väl. DMR har väl inte varit en klass förut, eller? Extended mag till DMR. Nej, det är nytt, eller hur? Alltså, den har... Alltså, det vad heter det? SKS är ju DMR. Men den har nog inte... Vad har man satt för extended mag på? Ja, det är ju räknat som sniper. Mm, oklart. Ja, precis. Det kanske bara är förtydligat. Ja, för det, DMR har inte funnits som namn förut, liksom. Nej. Eller sånt. Ska vi kika här borta? Ser det inte så far. Ser ut som någon har varit där. Där alltså. Gul? Ja. Varför inte? Det ser stängt ut nämligen. Inget gul. Jag har ett first aid nu. Jag, Jonas har också ett där, tror jag. Ja. Pepperclue 2, stun grenade. Så jävla hårdare med det här spelet. Ja, alltså. Justin säger att AR-attachments funkar på Mini 14, SKS och SLR. Aha. SLR har jag inte ens hittat den. Men vad räknas som DMRs då? Justin, vad är DMR? Eller funkar båda samma? Så här går det om man inte läser. Nej, ja, du, det är någon här. Ja, det var det alltså. Ja. Det kan jag skriva under på. Var... Jag har ingen aning. Andra våningen. Träffar jag. DMR. Tog de? Nästan sniper.
Det är muskelbilen. Var det? Det är muskelbilen. Ja. Okej, okay, 6x20. Ja. Fick ni ihjäl den där uppe, eller? Nej. Jag har skadat honom så fan. Jag kastade in en granat i hans fönster förut härifrån. Jag känner mig lite stolt över det. Vilken våning är han på? Vita huset? Ja, ja, där sprängdes precis. Där var han. Han är uppenbart inte kvar där. Andra våningen. Eller under, precis under. Tyckte jag såg något fladdra där. Jag är så jävla lite liv. Jag healar inte. Oh. Var han i vita hus eller? Ja, nu var han på högra sidan, andra våningen. Cirkeln, yes. cirkeln, vi måste röra på oss. Ja, ah, fuck. Nu springer jag jättedumt här. De måste ju också springa. Om vi springer på den här sidan så kan inte de skjuta oss. Säkert jättedum idé, men det märker vi sen. Nu borde de baila. Där, han bailar. Japp. Två stycken. Var är de? Är de utanför? En nere. Shit, han är utanför så tar bara chill så... Han måste röra sig. Var är han? Han är precis, han var precis vid muren. Frågan om han går åt andra hållet då? Hans polare är död. Ah, shit. Han är fortfarande kvar vid huset. Han tar skada nu som fan så att... Som fan kanske överdrift men... Oh! Han död. Bra, grymt. Tog honom, snyggt. Ja. Bra jobbat. Han var inte beredd på att jag kom från andra hållet. Kan vi sammanfatta. Vi kan ju loota hörnet på det här huset. Vi lootar hörnet. Justin säger att alla autosnipers är DMR. Designated Marksman Rifle. Ah, okej. Okay. Och sen skriver han... Emil has lesk beside him. On the hay bale. Ja, jag såg det, men jag vågade inte gå och ta den. För jag visste inte om Leffe satt och tittade ut genom... Eftersom jag hade... Här ligger en M4 om någon vill ha... Folk har varit här eftersom ni inte har någon ammo. Nej, jag har tagit ammo. Okej. Det är inget som... Det låg massa stuff här. Okej, så flash hider... Jag har massa skit nu som jag inte behöver. Den här kan vi slänga. Min... Alltså, allting är så... Jag vet inte vad jag vill ha för grips. Fuck. Du, det mesta med mig är... Låg det inte någon... Nej. Okej. Rör oss dit, eller? Jag ska bara använda 523 bandage. 523. Vad sa du förut? Rövklubb eller? Ja, tror det blir bra. Ja, det blir bra. Ja, ja, vi dödade honom i alla fall. Eller dem. De satt där och väntade på oss. Ja, jävlarna. Det gick inte bra för dem. Jag gjorde inte det. De väntade lite för länge, klassiken. Sex gånger scope alltså, jag gillar den. Ja, det är lite för bra var den nu i den här fighten just. Jag kom jättenära. Du kan ju zooma ut. Jo, men varje gång jag släpper och zoomar in igen så måste jag ju börja om med ett jävla skrålande. Var det någon där eller var det en pixel jag såg? Är det du eller är det en pixel jag ser? Kommer ju sitta någon jävel här bara för det också. Var inte vi fyra från början? Jo, David. Mm. Jag dog. Jag kan inte vara med. Vi tre har ju levt i premierna länge. Det ligger en kar där om någon är... Jag tror bara det är en övergående fluga, ska ni se. Jag frågan är om jag ska switcha min AK till en kar. Ja, varför inte? Helmet Lev 2 ligger här. Ja. 240 skott i karen, ja, jo. Ska vi gå in eller? Jag ska kitta upp min car bara. Red dot. Ja,
visst redan 52 stycken. Så, extended så vad kan man sätta det här då? Flash hider kan jag sätta på karan. Cheekpad kan jag sätta på karan. Alltså det här compensate behöver jag ta. Massa skit. Massa, alltså någon som vill ha 762 eller jag har 235 skott på karan. Jävlar. Jag slängde lite nu. Lite stuffar de vill ha. Oj. Skott. Var är det på oss? Nej, jag tror inte. Jag springer till nästa hus. Just det, jag ska lära mig. Jag måste lära mig använda kortkommando. Här låg en M16. Tack för ammo. Det här är det lilla stallet känner jag igen. Vi har dött här en gång. Ja. Vad bra. Jag har dött här flera gånger. Jag hade velat gärna vilja ta lite bättre. Lite bättre. Ja, men lite bättre armor framförallt. Nu har jag typ A4-ark vilat runt kroppen. Den bästa arken. Vad har jag missat meds nu igen? Jag gör det ibland. Jag tyckte jag plockade upp dem jag såg. Jag sitter säkert på något annat. Ska vi börja röra på oss? Lika bra va? Det ja. Att vi satsar på grön. Ja. Ja. Är det ingen där är det ju bra. Är det någon där så... Märker vi det? Vi gör ju det. Gud vad ful min kar är. Blup, blup. Mr. Niklas är blup, blup. På svek. Välkommen blup, blup. Blup, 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 blup. Om någon någonstans tänker, ni verkar inte vara så bra på det här spelet, så alltså ja. Kenneth är typ bra på alla FPS, för han är Kenneth. Så skjuter han folk i huvudet. Jag är skitdålig. Jag tar inget ansvar för Jonas, men jag kan tänka mig att... Ja, det är inte bra där alltså. Nej, jag ska inte... 5-6 menar jag? 5-6-2 eller på sig. 5-6-2? Var ju ingen här. Ska vi sitta kvar här eller? Picka house lite så och vänta. Vänta på cirkeln. Jag tar inte garage för det är öppet. Jag tar det här. Okej. Vad tål i väggen? David såg problemet. Jag tänkte jag var jättesafe. Det gick inte att man inte såg det. Det såg ju bra ut från ena vinkeln. Ja, och så vände man sån så bara, jep. Issues. Perfekt om du vill lägga upp lite bilder ut för BNB. Ja, precis. Det där schysst enrummare. Bra ventilation. Det där är hörnet jag står i för att fota. Det är ja, men det en naturkänsla i rummet. Exakt. Nu kommer cirkeln, va? Kom till pappa. Kom till pappa. Se vart den hamnar. Bam, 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 bam. Den ljudeffekten alltså, verkligen. Ja, ja. Ska vi gå... Fan, alltså, ska vi gå runt den vägen, eller? Jag menar, vem fan sitter kvar där och häckar? Vi... Famous last words. Ah, ja. Prövar. How bad can it be? Sitter någon där nere säkert? Ja, säkert. Skulle inte förvåna mig. Jag tänker att man kan gå här utan att ramla ner, men det kanske jag ska tänka mig. Nej, det verkar funka att springa typ på kanterna utan att synas för alla. Husen där framme kan det ju vara någon. Är någon. Ja. Ja. Kyrka och sådär brukar jag klassiker tänka. Det där hörde inte ens jag. Öppen dörr där uppe. Oh, jag vill inte gå upp i det här tornet, för jag kan ju lika gärna skjuta en flare gun rakt upp i soffan. Ta och skit i det där, tänker jag. Oh, jag är på att gå ut ur cirkeln av misstag. Den syndes knappt i scopet. Där kan vi nog komma upp. Annars var det jävligt brant här, alltså. 30 sekunder. Tänk på att vi springer precis vid cirkeln. Ja. 3, 2, 1.
trycker på. Det är långsam åt sidan. Så. Jo, men ändå. Går jag gnugga kinden mot den så är det ändå inte så jävla bra. Bränner det lite så här skönt. Ja. Här är en sänka. Och en sänka. David. Ja, men det är bra. Det är bra. Sten. Jag gillar stenar. Ska vi sitta oss i den här sänkan då, eller? Jag menar, vad kan gå fel? Ser ingenting, hör ingenting. Nu tror jag innanför, men... Tänk så här, grabbar. Om de inte ser det så ser inte de. En till. Nej! Wow! Fick ni honom? Han hade gett... Fuck? Wow. Vi sa ju att Raven var duktig. Okej, kommer det någon nu så är det jättejobbigt, alltså. Ja. Jag flyttar mig lite längre in. De säger att ni ska testa page up, page down på red dotten. Mm-hmm. Går det bättre än att skrava? Ja, så du kan byta reticle, va? Oh, shit. Menar du reticule? Reticule? Did you mean reticule? Just det, jag hade ingen... Jag har bandage, det är den där. Jag har bandage. Ja, jag har skott. Ja. Var bakom, utanför. Ja, jag är nere. Ja, nej, det är på andra sidan. Oh, wow, bitch. Fucked. Jonas, du löser det. Ja, ah, inga problem. Ser du hur jag löste det? Damn it. Det gick nästan. Det kom trea. Det är helt okej. Ja, det är helt okej faktiskt. Thanks to me. I did all the work. Jag trodde det var någon av er som sprang där först. Bara, vad fan. Jävla gäng i alla fall. Jag är på en till. Ja. One more time. Kan man grönt? Det är alltid grönt. Green reticle is best reticle. Da. För det är typ inget annat på någon karta som är tokgrön så att man ser alltid. Åh oh, nej, Kalle här. Okej, okay. streamen är avslutad. Ja, vi hörs. Ja. Nu är allting förstört. Ja, är det Pekado igen nu? Här är det Pekado. Så. Jag tappade bort min själva streamen på telefonen. Där är den. See you, Justin. Ha så roligt. Hoppas du vinner. Ska om du spelar med Daniel så beklaga. För han. Vad sa vi? Är det Pekado? Jaha. Ja. Det är nog Pekado. Jag har hört att det inte så bra. Ja, precis. Gå absolut inte snälla med den shotgun. Place to be liksom. Hej Kalleface. Kalleface. Does whatever Kalleface does. Ja, no, pitch up på red dot. Det är just det, man kan byta typ hur red dot ser ut. Så var det. Nu kommer jag på. Så att det inte är red dot längre. Precis. Blue dot. Green dot. Pale blue dot. Ja. Oh. Det är bara vi som hoppar, så jag. Jag och David här. Åh, oh, rakt upp i röven. Det är fräscht. Jävlar, ja, vad tajt det flyger här, alltså. Ja. Formation! Ja, jävlar, snyggt, alltså. Sir. Ser man tänker på i benen och grejer? Och... Nu är det runt. Kommer in som hela igel, bara. Det blir som värsta vattengympan. Nu tappar jag fokus här och flög förbi. Är det några andra med oss, eller? Ja. Där är en shotgun. Jag vet inte var de tänker landa. Hej, Raven. De är här. In your face. Oh, det var du. Yes, ett hollo. Kan du kasta på dem? Du har plockat upp ett hollo. Slentrian kastar jag en smoke. Någon kommer ju bli förvirrad. Typ ni, om inte annat. Fan är det här för miff? Ja men precis. Bara, har du någon som tänker springa där? Nej. Det var bara jag som var efterbliven. Kasta en smoke. That's how we roll.
Men vet ni vad som inte fanns något direkt i bensinmacken? Vapen. Pistol. Ja, jag har ett håll om det också som jag kan kasta på folk. Jag har ett 6 gånger. Adrenalin? Wow. What? Ja, adrenalinsyrinj. Ja, de finns också som hittbara nu. Vad gör man med dem? Du ger dem till dig själv. Så det är liv. Nice. Uppåt alltså, tjack så det bara sjunger inte nu. Alltså, vad fan ska jag... Fan. Har ni rotat allting här eller? Så det finns ju inte ett jävla shit här. Ja. Jag vet ju inte om det låtat här för Kenneth stänger ju allting. Sorry. Det är omöjligt att veta om han har varit här. Jag har lootat andra våningen. Precis. Fanns, jag tror det fanns någon level 2 gömda någonstans. Mm, tack. Är det någon av er som springer utanför? Ja, det är Jonas. Ja, precis. Ja, men jag har tagit bensinmacken så där fanns det ju inget mer kanske. Nej, här fanns inte ett scheisse heller. Så... Då? Jag har pistol och shotgun. Antingen går vi ju på Mercado eller så går vi upp till husen ovanför här. Hade du vapen? Jag känner husen ovanför. Ja, inget. Då drar vi då. Ja. Ta en sån där. Åh, tack. Wow. Bättre än inget. Ja, det är verkligen bättre än inget. Kan vi gå till övervåningen på kasinet? Då dör man ju ändå liksom. Spelningar. Men vad fan, Kalle? Vadå inte göra glutenfri paj? Du skulle... Upps, någon skjuter på mig. Du skulle göra glutenfri paj. Det var ju hela ditt mission för dagen. Det var ju den du är nu. Idag. Fimpa fredagsfikan liksom. Han är dålig. Jag fattar ingenting längre. Du har tappat mig. Sen skriver han som 2/4 som parar sig. Och där tappar han mig fullständigt. Mm-hmm. Jag har ingen aning om vad Karl pratar om. Lite som vanligt alltså. Har det varit någon här förresten? Vet vi det? Tänkte dörrar i alla fall. Har du varit här? Nu har jag varit här. Jag stänger dörren. Varför springer vi åt fel håll för? Det är för att du kanske har vapen, men vi har inte. Cirkeln är åt andra hållet. Det är en kar. Det är ju bra. Kar! Face kan man ha en cirkel. Mikroutsi. Som jag inte har plockat upp till för att... Jag har fullt med... En helmet. En helmet? Alltså skämtar man nu? Behöver en hjälm. Vad börjar jag runt på egentligen? Skit. Visst var det vackert. Jag hittar så många, jag hittar bara shotguns. Wow. Mm, jag har hittat några stycken. Har jag kvar utan sikte? Om någon hittar typ en ryggsäck så... Åh, oh, kolla! Ja. Nice. Om någon hittar en ryggsäck är jag spekulant också. I stora huset så finns det... Alltså det är så mycket hjälm här. Så finns det en massa väskor typ överallt. Här inne eller? Alltså, ja, det är ju märkligt mycket. Under liksom... våningen så fanns det grejer. Hjälmar det överallt. Åh, ett shotgun. Mm. Det är som att de liksom finns shotguns och ryggsäckar in. Kör det, Gannis. Sure. Jag har en kar som sagt, men ingen sikte till. Jag har 4 gånger och 6 gånger. Vad vill du ha? Pick one. 6 gånger kan jag väl ta. Känns väl karigt. Jag har ett håll om du vill ha. Jag har sikten, eller jag har 4 gånger, men jag har inget av. Okej, okay, så vi ska till, förbi Pekado nu igen alltså. Mm. Det är ingen bilar. Jag vill ha muskelbil länge. Mm, jag ser inte, inga bilar. Eller vad är det där? Spräng det kan vara en där, långt. Det står en muskelbil uppe. Jättelångt upp i backen. Ja, men fan, vi hinner. Vi springer. Vi borde gå snabbt tillbaka sen eftersom det är en muskelbil. Det ska ju vara spelets snabbaste bil. TM. TM. Okej, bil. Ja, en bil. Du, muskelbil. Inte vilken bil som helst. Muskelbil. Mm. Vad har jag egentligen? Jaha, jag har en level 2 hjälm med ingen väst. Hur? Och så fick jag ändå inte med mig ammo som jag... Jag har 12 skott i min kar. 12 headshots i och för sig. Men jag har 33 skott till. Ja, men då så. Vad vackert att springa i motljus. Mm, eller hur? Jag ser dammet i min skärm också. Ska ta kvar den. Så. Det är inte säkert så solljus fungerar från spel. Okej. Okay. Vem kör? Let's go. Wow. Vad säger
kom in. Alltså jag lyckades få med 11 skott till mikrorustning. Jag gillar att han har såna här bices på. Ja, såklart. Den har en ljudnivå också. Ja, den, men den går snabbt. Kör vänster i nästa korsning. Hade den där linsprutan i alltså typ painkiller på steroider? Inte här utan nästa riktiga korsning. Ja. Jävla snabbt gjort. Faktiskt. 138. Ja. Just det. Ja, bromsarna funkar. Vänster här då. Bättre än vad det borde göra om det skulle bli. Du kan ju gena lite. Så håller vi farten. Ser bra en svänger också. Inte jättebra. Wow. Så det känns som det ska. Och sen höger nästa korsning. Sväng höger. På sån där räser kortläser istället. Shit, låten. Easy right. Easy right. Höger, höger. Höger. Sharp right, sharp right. Sådär. Det här borde vara en right 7 typ. Overcrest. Overcrest, right. Overcrest. Obstacle. Så måste man ha en skotsk accent också. Ja, precis. Så man tar ett skit av sig. Exakt. Jeez. Okay. Men det hade kanske varit en schysst mod liksom. Lägg in en kortläsare typ. Day said eller någonting. Okej, vi kan ändå råsa på det. Optical, som vi har. 152, alltså den har en hastighet. Rakt fram. Det här är ju typ hojen, fast nästan inte. Häng i, rakt fram. Oh, han var hinder. Och sen vänster. Ja. Oh, kör, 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 kör! Ja, det är lugnt, det är lugnt. We got speed. Oj! Kör, kör, kör! Fail. Ja, bailar. Abandon ship. Oh, don't shoot me. Okej, det gick inte så bra. Fan, de plockade ett hjul alltså. Vilka jävlar. Ja, vilka jävlar alltså. Ah! Är det någon av oss som skjuter? Ja. Okej, här ligger det en keps. 3 stycken på höger sida vägen. Oh, 9 mm som minst alltså, stackars. Vad som ni vet, jag har shotgun. Jag kommer inte vara med i den här fighten. Ja, jag har också shotgun. Ja, men vad bra. Jag har en car. Jag ser dem. Jag var är de ens? Höger sida vägen. Höger sida vägen. Jag faller tillbaka. Jag ser inte en käft. Höger sida. Vara, ja, jo, men... Gul okay. Cistern. Någon ser mig. Kan jag sammanfatta det. Gul cistern, höger sida. Blå byggnad. Någon är ju på mig, typ. På riktigt. Jag vill inte gå ut där. Jag ska backa lite mer, kanske. Precis. Det där var jag. Jag och Jonas drar. Hej då, Harbra. Ja, se. Have good life, yes. Lite så. Är det du som skjuter, David? Ja, gul cistern. Okej. Okay. Jag behöver dra ifrån, för jag ser inte ett skit här. Jag drar. Skjut mig inte. I take adrenaline shot. Adrenaline. Okej, okay, gul cistern. Oh, what is this? This is AK. Och mini 14. För helvete. Varför finns det inget utgång åt det hållet jag vill gå ut? Mini 14 eller har något annat, Jonas? Jag har bara en shotgun, så jag kan gärna ta mini 14. Kör mini 14 nu. Fan är det här? Jag drar mig tillbaka till Leif och Leif, David. Ja, bra på det. Kör 8 gånger så länge. Bam, bam, bam. Thank you very much. Och David, dö inte. Jag är långt tillbaka, David, så jag kan inte springa tillbaka. Nej, jag kör med ett kit. Någon skjuter, kan du täcka mig, Raven? Typ inte. Har du vapen? Jag springer mot dig. Jag springer mot dig. Det är som det är skott runt med dig. Ja, alla var han skjuter alltså. Jo, tack det. I kind of noticed. Jag vet inte, bara skjut får de dra in sina fula snokar, tänker jag. Oklart. Okej, här är jag. Hej, hej. Det gick bra. Snart kommer David samma väg. Kommer det gå skitbra. Ska vi backa mer, eller? Så jag vet inte. Alltså, de verkar ju vara pankåta i alla fall. Ja, skojar inte. Men de verkar ju inte träffa sådär abnormt bra, eller kan inte påstå. Oh, alltså, de sköt 40 skott på vår bil och träffade ett. Det där var ju famous last words i för sig, men... Jag drar upp kullen här bredvid. Ska vi... Vad fan? Vi kan ju se, snart kommer en cirkel så att... Jag kan ju panga lite igen på avstånd igång i 3, vet ni. Jag är ju en car, men jag har inte så många skott till den. Något man har 62. Är... Men jag har skott. Svänger över vägen. Ska vi dra upp på krönet där då, eller? Ja, kan vi göra. De där stugorna där. Varför inte? De
Där har vi ju bra vantage point, tänker jag, med... Se vad cirkeln tar vägen också. Ja, vi springer till rätt håll. Ja, det gör vi definitivt. Det var en bra, bra boll. Nu kommer ju de komma knattarens efter oss. De har inte så mycket val. Oj. Cirkeln är ju typ utanför kartan. Ja, det är den faktiskt. Jättekonstigt. Okej. Hello? Anybody? Här, jag kommer med Scotland. Jättebra. Jag ser den. 155. Han springer typ helt ensam på ett fält. Jag skjuter. Fuck it. Var är han då? Vad ser du att han är? 155. Jag ser honom. Jag träffar inte ett skit. Jag ser honom inte. Han sprang bakom huset nu. Okay. Den där stora lagerhistorien. Stora grönan. Okay. På vilken sida? Han sprang in från vänster, men jag vet inte fan. Okay. Hur kan jag vara som helst? Vart är hans mates då? Över där en bil. Ja, han springer där nu. Han springer där nu. Ja. Jag tyckte jag hade ett hjul. Han är i vänstra lagerlokalen. Yes. Jag har ett däckhjul här. Är det bara jag? Ja, jag hade det också. Really? Hade det också. Nu pangar det fint alltså. Där kommer bilen. Där kommer bilen igen. Vart tog han vägen då, Leffe? Redson. En mer. Snyggt. Grymt. Kan ju chilla. Vi hinner ju springa ut sen. Två nere. Snyggt. Sackas. Jävlar. Jag kommer till husen nu. Ja, men vi får väl antingen oss på skiten. Jonas kicking ass alltså. Mm. Finns ett litet skjul här? Vi sitter redan i ett litet skjul här och glor. Jag tar skjulet bredvid. Det minsta på kulan. Välkommen. Jag ser det. Det är i alla fall en dörr. Det är inte alltid de har här faktiskt. Wow. De är ju typ första stopp så grejer här. Emil, var inte du med en gång när vi tog världens minsta jävla koja och jämnde oss för? Tre pers. Var det inte fyra pers på... Erangel, eller hur? Ja, jag tryckte in oss. Världens minsta jävla hus. Hallå, Lilion 2. Eller 2. Varför bär jag runt bara den skiten? Jag mår på sig liksom bara för... Någon som vill ha ett quick draw? Vi har ingen dörr längre. Jag noterar det. Det pangas där nere. Jag tänker gå ut och titta så fort Red Zone försvinner. Där. De är också... De springer. Han lasar ner. Jag såg det. Det är nog fler som skjuter mot honom. Bort. Det är trädet där också. En till. Miss. Det kommer en till. Där jag ser. Vänta. Var det han som laser ner ligger kvar va? Nej, det här är ju inte en chans men... Nej, jag ser. Oj, han knockade mig, jävlar. Jag fixar. Nej, han knockade mig också. Vilken jävla han har kvar. Pay respect. Kom till pappa Åker. Pappa Åker ska laga er. Skjuter du fortfarande på honom, David? Eller? Ja, jag drar upp honom. Han gör det. Han ligger ju mer illa till än vad vi gör, så vi kan ju teorin bara ditcha honom och dra. Ja, typ. Men vi gör det. Jag gör det. Jag måste köra lite bandage. Jag springer igenom det här tegelhuset här bara. Kan ju ligga något annat än en mikroutsig. Jag börjar få låg på ammo nämligen, så jag skulle vilja... Oh, här har här vi har en AK. Nice. Det är objektivt bättre än mikrosy. Då drar vi. Jag måste medla lite mer. Vilken sida om det här berget nu då? Höger eller vänster? Höger. Ja. Oh, det var hyfsat nära. Lätt så. Ja, det var Mr. Carr va? Mm, tror du. Mr. Carr. Mm. Men han som sagt har ju mer bråttom än vad vi har, tänker jag så.
sätter vi oss nu då? Nu är jag länge, jag kommer säkert dö nu. Jag kommer dyka upp när jag vill skjuta mig. Var är du då? Jag är lite längre bak va? Vad fan ska vi springa egentligen? Jag vet faktiskt inte. Ska vi sätta oss här bara eller? Vänta på nästa cirkel. Finns ju hus här uppe annars. Kanske finns lite... Ja, det gör det faktiskt. Loot. Eller så finns det finor. Några fiender. Jag hade ju redan tänkt. Kan jag sätta kameran ner? Det ser ut så här meningslöst. Men. Ja. Men, skitspel. Jag går runt. Ja, faktiskt. Snark. Hela det här spelet är ett jävla jumpingpasser ibland alltså. Jag behöver first aid. Ska nästa cirkel är... Alltså vi bara drar direkt, vi bara drar direkt. Han, car-killen skjuter ju nu alltså. Ja, han skjuter inte på oss va? Nej, han verkar vara på andra sidan. Det är skitlångt verkligen till nästa cirkel. Wow, Raven! Tja. Då är first aid här. Jag hoppade lite igen i bröstkorgen på mig när jag såg det. Ni såg att jag hade en ammo till min shotgun. Baha. Och nu då? Var det någon av er som tog det där fönstret? Ja, ja, det var jag. Alltså ska vi bara springa eller? Ja, vi måste nästan ska vi göra? Det är aslångt. Det är ju riktigt jävla långt. Jag har 22 skott. Ja, bil hade ju varit. Just nu hade en bil varit jättebra. Undrar om, men planet gick ju inte ens här uppe, eller hur? Nej. Det gick tvärs över. Det gick väldigt långt söderut. Så att det lär ju inte vara så mycket folk här om de inte har... What the fuck? Vilken jävla cirkel! Japp, den är jävligt skum. Det är helt sjukt vad långt bort det är. Springer längs vägen, hoppas att hitta en bil, eller? Kolla där då. Idle droppar va? Rakt fram. Ja. Wow! Well, wow. Hur mycket tid har vi? Jag vill ha kills. Jag vill också ha kills. Haha! Ska vi inte paintbomba då? Jag vet det. Nej, men... Frag steel. Så. Jag fick 2 kills. Nu har vi fått svar på vart flygplanet landar. Japp. Yep. Det där hjälpte ju dock inte. Vi är fortfarande precis lika bråttom. Och lite mindre ammo. Ja. Ja, precis. Ja, men det var det. Ja, men du kan ta deras kläder. Ja, precis. Wow. Nu kan du se att vi fick kills i alla fall. Utan jag då, för jag headshotade inte utan sköt i bröstet så snodde någon min kill. Ja, 30 sekunder. Det här blir tajt. Jävlar, vad långt det är alltså. Kommer bränna alltså. Jag vet inte. Det är inte chans att vi hinner. Nej. Men har vi tur så dör det. Vi sist. Ja, men lite så. Har jag några boosters ens? Händer ingenting, jag trycker på nollan. Alltså det är sjukt dålig utrustning jag har. Jag har ingen ryggsäck. What? Jag har 5 bandage. Jag har 22 skott. Jag har dock en pistol cirka. Med 73 skott till. Cirka. Pistol är ju lugn. Ingen fordon här kan jag säga. Jag tittar det i garaget. Jävlar vad... Ja, det är bara springa. Alltså, ja. Jättekonstig cirkel, verkligen. Det skjuts ju ingenstans nu, för alla springer. Jag tror inte vi ligger sist i alla fall, av springarna. Oh, buggy! Vadå? Oh, nice. Här, bredvid mig. Ta den och börja skyttla folk. Ja. Jag har mest HP, så ta några av de andra killarna, tror jag. Ta Jonas, han är längre bak. Ja. Och bil ser ni, buss, minibuss. Ja, som körde. Jaha. Fienden så att säga. Go go go. Men jag tror fan jag hinner alltså. Ja, jag överlever. Okej, nej, jag överlever gör jag. Men hinner gör jag nog inte, insåg jag nu. Nej, jag hinner definitivt inte, men jag överlever gör jag nog. Om inte de minibussen börjar skjuta som fan på oss nu, för då är det ju bara tack och godnatt. Åh, det skjuts på oss. Just det. Ingen aning om var. Det var ju de i minibussen garanterat. Ja, de skjuter fortfarande. Det är jättedumt. Alltså, varför åker jag bara högre upp? Okej, okay, stay low. Försök att gömma dig. Alltså, varför ställer ni här?
Var det hej, nästa jag cirkel? Ligger i en buske. Annars? Nej, jag ser dem. De är 55. Nästa cirkel är ju precis lika illa. Jag skojar inte. Jag bara fortsätter okay, springa. Ta bilen igen. Ja, jag kommer. Kör! Men de är ju också jättemycket utanför så. Eller hur? Ja, det är de. Ja. Jag ser det jag tyckte just... Ja, de springer tillbaka till minibussen. Ja, såklart de gör. De bara rusar. Så, men om ni kör in och börjar kampa och vänta på dem så... Jag försöker, det är jag vet inte vilken väg jag ska ta. Vi måste kalla berg i vägen. Ja, då. Ska det killa bakom oss? Nice. Inte längre. Ta den här vägen. Hoppas på det bästa. Hur kanske fyra pers var fortfarande vid liv? Jag fattar inte heller det. Eller så blöder de som fan nu utanför. Ja, det är 20 personer kommer dö inom loppet av typ 30 sekunder. Typ. Åh, här var det brant. Här var det jävligt brant. Det kan vara... Jävlar. ...på någon av er. Nej, det var det inte. Droppen är precis framför oss. Ja. Jag sa... Kommer de minnesläffarna komma här? Här då? Det måste de göra. Jag hör minibuss. Yes. Men Raven, skit i, vi hinner. Hinner ni? Ja, bra. Fan, det är 30-60 cykeln ens rör på sig. Ja, i och för sig. Slå upp läger istället, bopinnar någonstans i något hus mitt i den här jävla... Toppen. Här. Åh, oh, shit, där nere! Karl 98. Yes. Oh, var? Så, han är i kyrkan. Träffa. Jag såg precis skottet. Jag har koll på kyrkan. Står den tre dörr? Jag har ingen meds all. Eller jag har bandage, det är typ det. Har ni fått upp Jonas eller? Ja, Jonas uppe. Då springer jag. Oj, här var det brant. Nu bryter jag benen. Det gjorde jag. Han är... Sitt still då. Vart är han? Han sitter i kyrkan fortfarande. Ah, han träffar mig. Helvete. Han sitter där han satt innan. Han kommer döda mig. Ja. Ah, fuck. Sitter han där uppe i tornet eller? Han sitter i tornet. Precis där han satt. Okej, det var en vid den trän också. Nej, näst högst upp. Alltså där under klockan. I dörren, trän. Där är han, ja. Raven. Precis där. Där, ja. Ja. Jag knockar en kille. Grymt. Det är 23 pers kvar. Shit, upp i tornet. Röv. För aggressivt av mig. Bara satt han där uppe. Ja. En kille där uppe och en på undervåningen som jag knockade. Jag sköt två skott på honom. Jävlar vad folk dog utanför playzone nu. Ja, jävlar det. Nej, det var en till va? Fan, de borde vara låga som fan är. Shit, vad många det var. Nej, kommer tredje? Seriöst? Han är en hel jävla skåd alltså. Ja, jävlar. Okej, Jonas. Tips är ju inte gå in i kyrkan. Ja. Fuck kyrkan, de är... Och en granat for good measure. De är utanför. Det är grymt, ja. Spring och göm dig någonstans på Jonas i nästa cirkel. Och hoppas på det bästa, typ. Ja. Springer. För de vet ju inte vart vi sitter. Eller resten av Raven Squad, så att säga. Så de blir ju vara nojiga när de går ut. Oj, där var någon. Grenade kill. Var det här någonstans? Det är en bil där, just det. Mm. Den ska inte stå där. Hallå? Oh. Jag vet inte fan. Alltså jag vet inte. Ta typ några hus och bara... Ja, bara typ sitta. Kanske inte det hus, eller? Eller? Ja, typ så här. Ja, men någon sån här magasin öppet jävla. Sätt ett hörn bara och... Sitt typ. Det här har ju aldrig slutat dåligt. Nej. Vad kan gå fel?
Det är ingen som förväntar sig att du ska vara där. Nej. Nej, precis. Det var någon där till vänster. Nej, det var bara en grafikglitch. Ja. Annars, bilen går bra. De skjuter ju på varandra fortfarande, så. De har borde typ lite håll om dem. De är nära. Mm, de är nära till höger, va? Andra magasinet. Oh, damn it. Låt dem bara springa förbi om de inte ser dig. Mini 14, fel vapen. Ja, eller helt. Inte rätt vapen alltså. 100 wow. Hitpoints gjorde jag. Ja, det var kul. Good game boys. Konstiga runder vi haft. Ja, verkligen alltså. Ja, hur ligger vi till? Kanske en till. Kanske en till. Sista. Också. Sista. Ja, best. En sista. Latest yes. And greatest. Vi skulle i och för sig valt så vi fick ju bra kartan den här gången. Gör det. Jag tar bort... FPP ska vi ha, ja precis. FPP. Jonas! Sorry. Vi bytte kartan. Birkar. Undrar hur streamen har funkat förresten. Jag pushar ju jättemånga megabit till YouTube nu. Det verkar funka bra, tror jag. Typ jag har inte sett något 15 eller något. Men har inte världen imploderat. Ja, men det ser ut som pugg. Ja, det ser ut som skit. Det här till exempel, observera. Oh, nu kom texturerna. Alltså, det ser ju sådär lagom kul ut när man springer över backen och det är gräs och grejer, men... Det är ju för att det är typ video. Ja, det är inte så mycket jag åt. Det ser, frågan är om det ser bättre ut än vad det gjorde när vi 9 megabit. Alltså fler bits är ju fler bits liksom. Det är ju faktiskt en naturlag. More is more. Antalet bit ökar linjärt med antalet bits. Antalet fips minskar ju typ linjärt med antalet bits. Inte riktigt. Bits fips. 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 Men nästa gång ska vi läsa dubbelstream. Kan man byta kamera? Då får man dubbelfips. Jävlar. Okej. Okay. Nej. Ruiner, Pushinki. Pushinki är en klassiker, men... Kursnovska. Jag vet inte fan helt ärligt. Men... Severny. Shooting range. Shooting range skulle kunna köra. Det kan gå bra. Mm. Då ser vi också hur många som har hunnit hoppa innan. Mm. Ja, det kan bli lite battle nu alltså. Ja. Wow. Raven, in synk. Oh yeah. En synk. Wow, missade formationen här. Boom. Asmånga som har dragit fallskärm där borta. Siktar han på Georgia Pool, eller? Hur ser det ut fast då? Är vi... Det är ganska lugnt. Ja, vi är ensamma. Gäng med Giorgio. Jävla Severny. Kolla Severny. Japp, yep, Severny är... 25 liksom, det är två fest. Skåds. Vi går inte dit alltså. Vi får låta dem skjuta... Ja, det är som kasinots övervåning. Skjuta loss sig lite. Ja, skjuta av sig, bråka sinsemellan. Bråkar ni barn så kommer vi sen. Lite så. Det börjar bra. Jag har...
Jag har car och M16. Nice. Really? Jag hittar en crossbar. Det är fan en bra början alltså. Ja, verkligen. Det är typ allt som fanns här säkert. Här har vi en M4 och en car. Herregud. Jag kan tänka mig dem. Jag skulle ha en ryck eller någonting. På min position. Jag har bokstavligen ingenting. Jag har en crossbow som nu jag kommer lägga oss Raven. Jag hittar en stekpanna till. Wow. Ja, då vet jag. Två stekpannor är bättre än den. Och en till crossbow. Mm. Som låg i dasset. Det är jag hemma. Har mina crossbows. Här har vi en mini 14. Här är en M16. Ja, en mini 14 skulle jag kunna tänka mig. Här är en M16 och en, vad är det mer? En mini 14 också. Ja, alltså, shit, ja men det finns det ju att hämta liksom. Ja. Här gör jag stuffs. Då tar jag en mini 14 som jag hittar här, för jag gillar den med en car faktiskt. Det gör jag också egentligen, men nu kör jag med car. Får jag ditt ammo då, Kevin? 762. Jag dumpade det här. Ja, på andra sidan säckarna här. Det finns en ump i toan. Tack. Leonsa 556 lite utspritt här. Var en ump också. Har någon kollat det gula huset? Ja. Ja. Sprang igenom det typ. Är det inte en jävla... Alltså det finns asmycket ammo. En bunker där borta någonstans. Det ligger 556 här som inte jag kan plocka upp. Ja, jag vill ha typ någonting att bära stuff i. Ja, den har typ glitchat. Ja. Men det finns mer här annars. Här är ni mer 762. Åh, det är lite 762 här. Här är mer 76. Nej, det var 9. Det var här ligger en AK de vill ha. Nej. Jag tar allt ammo. Bunker som bil eller? Nej, jag är i bunker nu. Sitter du i väska? Nej. I want bagger du. Hur mycket 556 har du, Jonas? Jag har 10 nu, så det är rätt. Alltså vi ska ju typ dra rakt söderut. Jag dumpar lite då, så har vi... Nyckelarna. Finns det en helmet level 2 här? Jag har redan en, så. Ja, jag har fan ingen armor alls. Nej, jag har ingen armor heller, visst. Inte jag heller. Då finns det i alla fall en helmet level 2 i bunkern, om det känns värt. Nej, någon kan ju springa när jag hämtar det. Jag kan kika vidare här. Ja, jag kommer till dig igen. Vad sa du, rakt söderut? Jag tycker det. Annars får ju springa in på typ 20 pers i Severny. Mm. Ja, du har rätt. Köp det. Här, Jonas. In i bunken här. In i bunken. Och sen rakt in till vänster, tror jag. Ligger en hjälm på golvet. Det finns en till bunker här som jag vill kika på. Jag kan möjligen dö. Det märker vi. Så. Då är jag kar med två gångers. Som man har. Bum, bum, bum. Man gjorde 8 pers på typ 30 sekunder. Vi har inte haft en riktigt dålig runda. Jag tänkte på det. Alla har varit helt okej. Okay. Mm, förutom när jag dog. Ja, jo, fast vi klarade sig. Nej, det räknas inte då. Kom vi inte typ 3 eller något den rundan? Jo. Jo, tror jag. Men även om vi dött ganska tidigt så har det varit roliga runder. Det är inte det man har väldigt bra runder idag. Det är sällan man kan välja karta, tror jag. Tror ni inte det? Jo. Jag tror att det är som en grej. Just det. Väska hade ju också varit fördelaktigt. Vad har jag egentligen? Jag har en väska. Jag har level 2 allting. Dumpa lite 762 så jag får mer 556. Painkillers, en molotov har jag. Så det är en bit springa, men... ja, det var inte så mycket män. Nu är vi sjukt utspridda, men det kanske löser sig ändå. Alltså skojar ni, jag hittar en kar också. Sniperfälten här ändå. Sikten däremot är inte direkt att det finns tusentals. Bara för att du sa det så hittade jag 4 gånger sitt jävla skjul.
Jag kan ta de här borta lite snabbt. Alltså en bil hade varit bra, David. Känner jag. Boy. Eller hur tänker du, David? Det är ju väldigt långt att springa alltså. Ja, men cirkeln är långs. Ja, jo, men... Nej, men jag tänkte man drar ner till typ okay. Där nere. Så kanske hittar man en bit på vägen. Och så åker man rakt. Västerut blir det väl. Österut. Go west. Alltså, vi springer in i cirkeln härifrån när det behövs. Men det är ju bara tradigt. Go west. Bli bla bli blu bli bla. Go west. Together. Go west. Fan, mycket lätt. Är det grönt vi siktar på nu? Okej, det funkar, det funkar. Hej då. Vad är du? Död. Han är riktigt här borta. Det är en bit bort där. Mm. Såg du ungefär vart de var? Nej, jag springer mot dig. De var ju antagligen mot cirkeln. Oh! Okej, jag är nere. De är rakt bakom mig redan. Jag kommer dö. Det finns inte en chans att jag hittar in bakom stenen. Nej. Jag kan inte se dem heller. Tråkigt. Tråkigt. Och där ser jag honom. Ja, hejdå. Nice knowing you. Springer du bara igen? Ja, fuck that. Det var långt bort. Meningslöst. Go west. Except I'm going east. Go vad siktar vi på att springa egentligen? Någon bro eller? Jag vet inte om David har en plan. Jag är lite orolig att han inte har det. Han letar efter en sänka. Jajamensan, gömma sig. Jag har en ryggsäck dock. Det är bra. Einen backen packen. Backen packen. Fyller med alla ammunition som jag inte behöver. Precis. Har du tomma minne? Springa via Rorschach eller... Jesus Christ. Eller tar vi nästa bro? Hoppas det inte är någon här. Alltså jag vet inte. Ja, kan ta nästa bro. Kör vi här så finns det ju liksom risk att det... Gurgle Pool-killarna kommer. Ja, vi kör nästa. Fuck. Jag försöker springa i kapp här. Well, hello world. Här syns man ju extra bra. Ja, det kommer bli intressant om vi kommer in i den här stanen. Det kan sluta lite sursom. Vilken jobbig jävla cirkel. Ja. En bil till höger om oss här. Den som kör den? Ja, på andra sidan vägen. Den bara står still. En dag ser jag. Ska vi ta den och hämta knä? Ja, kom igen. Hello. Och köra till typ mansion eller någonting. Det är ju safe. Knä, du kommer få cirkel i rumpan. Ja. En dag, ja. It's gonna burn my bum. Oj, där dör de. Det är det de skjuter på. Sacka! Snyggt. Där kommer en cirkel. Vem fan är det som skjuter?
Jag vet inte. Det är bara loota. Oj, där kom cirkeln också. Hela den här planen, hämta Raven och sådär, den bara nej. Hämta Raven, hämta Raven. Rädda Raven, död eller levande. David, du är... Vad skjuter de på? Du är rökt. Ja, de skjuter på mig i alla fall. Nej. Jag droppar stuff till er nu. Gånger 8 scope. Ja, shit, de skjuter på mig också. Den här runden kommer inte sluta bra, är min bestämda känsla. Jag får en känsla av det också. Det ser lite som ni blöder som. Jävla jävlar. Fast du är inne nu, Jonas. Ja, fast det är någon som skjuter på mig. Ja, det är inte så bra. Nej. Är ni huset där, eller? Ja, jag tror det. Ja, nej. Men annars Raven. Ja, men jag springer vidare då. Bara för vi sa att vi inte har haft en riktigt dålig runda, så blev det en riktigt dålig runda. Lootar han dig eller är det du som ligger där? Tror jag som ser det ut som att det är något som... Är det innanför cirkeln? Ja. Det ser riktigt weird ut. Han är helt stilla också. Det är någon som skjuter på den. Där borta är någon. Där är någon som springer. Han springer ut från cirkeln. What the fuck? Nej, det är alltid någon som skulle ligga så där stilla. Jonas defekta lik som ligger där. Ja, det måste ju vara det. Twitcha. Jonas defekta lik. Ring nu. Fan är det då? Akta red zone. Amen. Really? Spring bara annars. Ja. Den här cirkeln kan ju insertera något obscent objekt. Det är någonting. Undrar om de har ändrat det där. Det känns som att vi har fått springa sjukt mycket idag. Förra rundan var ju extrem. Ja. Welcome to Running Simulator. Det gick inte bra. Ja, fordon. Min kompis tycker att jag ska låta Kenny carrya och fortsätta dödet igen. Det går ju bättre när du är där, de rundorna. Det är ju faktiskt bekräftat att vi kommer längre då. Empiriska studier säger. Mm. Vi kan nog klämma till med att det är tidiga empiriska studier också. Jag kan också tillägga att... En annan person jag har sett har sprungit ut från cirkeln. Det där är däremot någon som kommer i någon form av bilfordon hos henne. And then... Där nere. Snälla stanna igen. Goddammit. Hon drar. Ja. Ingen idé att skjuta, jag kommer ju så jävla rök då. Ja, det har suttit still så. Samtidigt så springer jag på världens mest öppna fält i världshistorien här, så att... Vart fan kör du då? Mot cirkeln. Ja, jo. Och sagda cirkel är på väg. Du har bråttom alltså. Om jag inte blir skjuten av någon annan så kommer jag bli tagen av cirkeln, så att jag är screwed på alla möjliga sätt. Jesus, för det var långt kvar. säger han uppmuntrande. Ja, det här ser verkligen inte bra ut. På tal om ingenting så spelar André av alla PUBG också. Va? André. Jag trodde bara han hade Dota installerat sin dator. Ja, men typ. Det är bara en cover. Köpte han en ny dator nyligen, utan Ryzen. Ryzen-lös data. Alltså en dålig data. Ja, jag känner min data. Ryzen-data. Talar om Ryzen så kommer cirkeln. Vet ni vad det inte finns för längs vägen? Fordon. Ja, det finns inte ett jävla fordon. Det var en bil där framme va? Undrar om den är sprängd. Jag tror den är sprängd. Är den inte sprängd? Så kan du ju ta den, alltså, så ser den. Alltså, någon...
allting. Jag kan ta en fucking jävla skoter, det spelar ingen roll. Cykel. Ja, men typ. Ja, det borde du implementera. Skateboard, liksom. Alla bilar här ser officiellt sprängda ut. Ja, det är inte en fungerande... fungerande grej här. Nej, men skit ner allihopa. Och inte ge mig bilar. Det är lite vågat av dig att springa in här och fastna bakom muren. Så. Wow, parkour! Parkour! Har du några boosters? Jag har... det här är allt jag har. 5 bandage. 10556. Det är en bil. That's it. Den är typ innanför redan. Fast du kommer ju faktiskt hinna in. Ja. Ish. Bränner ju som fan, men... Skulle du verkligen behöva den där bandagen nu? Alltså, jag kan ju gärna ta den där bilen också. Kolla nästa cykel. Jag tar den där bilen. Ja, kolla nästa cykel. Japp, jag såg den precis. Bara kör. Du har ju dubbdäck på den här bilen. Jag menar, du är fucked ändå. Bara köra. Ja. Kan jag? Nej, jag kan inte köra bandage. Okej. Okay. Ställa mig något bättre. Eller så kör du bara in i cirkeln, nästa cirkel. Jag tar lite bandage först i alla fall. Bak i bilen. En till bil såklart. Bara för något. Bandage. Massa bandage. Milta power alltså, där henne. Så. Det var ingen snäll cirkel. Nej, igen. Typ. Alltså, det är hur mycket bilar som helst här nu. Bara för det. What? Crazy. Bara grattis, nu fick den bil. Nu ska vi spala alla andra bilar också. Det är nog inget folk här framme. Nej, det är bara... Ah, kolla, en buggy. Tänker du bara köra rakt in i Milton Power nu och låtsas som att det regnar? Klart det regnar. Det gör ju inte det, jag skulle jag säga. Shut up. It is raining. Hello. Hello. I'm inside. Upp med vapen. Det är ju folk här. Det är klart som fan det är. Det är 29 pers kvar. Ja. Ska du sätta dig i den där huset och bara glo? Typ. Så, det finns bandage. Fattar inte rest med. Nej. Rest, nej. Stegpanna. Du har ju ingen meli. Plötsligt har stegpanna, så. Bra. Ja. Ja, vad kan gå fel? Ja. Folk där i alla fall. Min YouTube säger att det bara 4 stycken som tittar nu. Jag ser 36. Det är fler. Undrar om Kalle tittar på fan. Ja. Säkert. Blir det verkligen middag, David? Nej. Jag frågar vad han kan du bjuda på. Sist vi spelade körde Rönnlund över mig. Det gick ju bra. Det kan också hända att jag råkade skjuta på andra. Bort halva hans liv med en crossbow precis innan. Så. Det var alltså, verkligen värt. Låt som att ni får jobba på det där med teamwork. Men sanningen är ju att jag trodde ju inte jag skulle träffa, för det gör man oftast inte med den. Det är en som man försöker. Alltså han sprang och jag träffade honom i farten. Det hände ju liksom. Gud. Det var som att den sögs i pannan. Den bara, åh, panda face. Åh, gud. Bara, men vill du in i PowerPoint? Wow. Du vill... Någon här?
Hallå? Det är din bil eller? Sitter säkert en hel skåd i det där huset. Tyckte det lät som någon faktiskt på riktigt. Ja, faktiskt. Eller hur? Ja. Visst lät det som en uppsättning fotsteg till? Fan, det två med mig. Kullarna, eller? Spring typ in bara här. Utsidan. De håller på att fightas där, så jag springer långt ifrån det. Bra om de kan tunna ut så mycket som möjligt, tänker jag. Ja, verkligen. Måste ju vara någon här. Ja, det kommer ju garanterat sitta någon här. Wow. Crouching hidden. Sneaky thief. Oh shit. Sneaky thief. Oh shit. Sneaky thief. Ett håll till. Hello. Hello. De brände. Ska du inte bara lägga det här eller något? Han bara. Och kolla, det är dubbelt så många nu. Jesus, vad hål det blev. Här borde du bara lägga det nu. Och sen så bara smita in genom ett hål här sen när cirkeln väl har kommit. Vad tänker man här? Ja, men seriöst. Bara för det. Vad fan var det? Vart var han? Jag tror att han var bakom dig på kullen. Kör där, ja, bara för att du la dig där. Ja, jävla skit. Han satt säkert och tittade på vad jag gör, Stål. Varför tittar han ut genom varje hål och säger hurra? Ja, två pers. Var de bakom dig? Ja, de kom från kullen. Nu ska jag se vidare. Ja, han såg mig precis alltså. Han satt i kullen bakom och sköt mig. Såklart. Wow. Skitspel. Oturen, han såg mig precis när jag sprang. Så nära att jag klarade mig. Jag blev nedskjuten från det hållet vi skulle åt. Typ från husen, precis inom cirkeln. Ja, jag förtjänar det. Det var allt för idag, tror jag bestämt. Ja, faktiskt. Jag livar till next time. Ja. Kunde ha gått. Kunde bli en kycklig middag. Bye bye. Bye bye. Bye bye.